Alltså jag såg ju honom... Jag var ju tränare i Davos 2018, mm. när det var Junior-VM där. Och han sopade ju mattan i allt vad han ställde upp i. Eh, och Då kände man ju bara ”Wow, den här killen kommer bli något. och eh, Sen dess har det ju bara gått på, rakt uppåt. Så jag är verkligen imponerad. Och jag, Ja, unna Johan. Alltså, typ, jag unnar ju inte, Det lyser igenom på varenda så här, intervju. allting. Vad, vilken kille. Jordnära och verkligen Men Nästan lite provocerande snäll. Ja, men nästan lite så.